I den här genomgången ska vi gå igenom uppgift 2383 och då ska vi lösa ut variabeln som står inom parentesen. Och tänk på att parentes runt nämnaren är ditt svar om den är ett uttryck med mer än en faktor. Och i den första så har vi att vi ska lösa ut i. Den ska vi lösa ut. Och nu när vi löser ut olika saker, då ska vi tänka balansmetoden. Det använder vi när vi löser ekvationer, men nu kan vi också använda det när vi löser ut ur formler. Och då har vi u är lika med r gånger i. När det står r i så är det samma sak som r gånger i. Jag skriver i ett så. Så nu ska vi ha i ett kvar och då ser jag att jag har r gånger i på höger sida om likhetstecknet här. Och då vill jag få bort r:et och motsatt räknesätt till multiplikation. Jag sa ju att det finns ett multiplikationstecken här emellan. Det är att vi dividerar och då dividerar vi med r för det vill vi få bort. Och varför gör jag det då? Jo, det är för att då kan jag förkorta bort r:en på höger sida om likhetstecknet här. Och då har jag i kvar på höger sida. Och gör jag att jag dividerar med r på höger sida, då måste jag göra exakt likadant på vänster sida om likhetstecknet. Så då dividerar jag med r där också. Det vill säga jag har u dividerat med r är lika med i. Eller om du hellre vill byta plats på de här och skriva i på vänster sida om likhetstecknet så går det jättebra. De här två lösningarna är precis lika rätt. Nästa, då har vi f gånger m gånger a. F är lika med m gånger a. Här är ett osynligt multiplikationstecken och jag ska lösa ut m:et i det här fallet. Jag ska lösa ut a:et. Och då har jag m gånger a och då dividerar jag ju, motsatt räknesätt till multiplikation och division, med m dividerar jag för att kunna förkorta bort dem. Och då måste jag göra exakt likadant på vänster sida om likhetstecknet. Så då har jag f dividerat med m som är lika med a. Eller om du hellre vill skriva a är lika med f dividerat med m. Lika rätt. I C-uppgiften då ska vi lösa ut m. Och då har vi e lika med m gånger g gånger h. Det vill säga här står det m gånger g gånger h. Det vill säga jag har multiplikation här. Och jag har motsatt räknesätt till multiplikation är division. Det vill säga jag dividerar med g gånger h. Eftersom jag enbart vill ha m kvar på höger sida om likhetstecknet. Och då kan jag förkorta bort mina g och mina h. Och dividerar jag med g gånger h på höger sida, då måste jag göra exakt likadant på vänster sida om likhetstecknet. Det är det som är balansmetoden. Och då har jag att e dividerat med g gånger h är lika med m. Eller om du hellre vill skriva m på vänster sida är lika med e dividerat med g gånger h.